det har blivit andra pris på andra pris. Men idag blev det seger för Emoji. Och det säger Flemming Jensen var hur skönt då att Emoji fick vinna idag. Jo, det tycker jag han har förtjänat. Han har gjort några riktigt, riktigt fina lopp. Ja, det var sista chansen i sölddivisionen, så det var bra att det lyckades för oss. Och när han då kliver in i nästa steg i gulddivisionen, hur håller han där? Ja, det är klart, det är ju ett steg till och ja, vi måste se. Det är klart, de springer underifrån honom, det vet vi. Men han ska utvecklas lite grann och det har vi ju pratat om också, att det finns en möjlighet för det. Han tränar inte sån jättetufft och jag tycker, när man sån tänker på 4-5 års säsongen, hvordan han har utvecklat sig, så tycker jag också att jag har lite att skruva på till nästa säsong. Spännande att följa Emoji. Du fick blommor av Hans-Ove Sundberg. Jag misstänker att ni även har duellerat ihop i många lopp. Hur har du möta Hans-Ove i loppen för dig? Jo, men absolut. Jag har känt Hans-Ove lige sedan jag började köra i Sverige, kan man säga. Och alltid en fin kille att köra med. Och hans optimism och hans sätt att driva sporten på det här. Det är klart, det är en av dem vi har pratat med, och han är ju lätt att komma i prat med också, så jag har känt honom alltid. Stort grattis till den här segern, Flemming. Tack.